Det här är Katie. Hon är 15 och har precis fått en makeover av sin mamma. Resultatet imponerar inte på pappa. No boy comes in this house and takes my daughter anywhere. When do you know when it's the right time to have sex, sex, sex? What is that all women think about? Håll tassarna borta från min dotter. Lördag 21:05 på ZTV.